Att det är planeten Jordens hemsida är väl att ta i. Men här har man lagt upp ett bibliotek, liknande sätt att leta efter informationen. Här kommer vi in på ett golv med olika rum i. De här rummen ser man då, som ni snart kommer att se, ovanifrån. Och vi kliver in i multimediarummet för att se vad de har hittat för trevligt där. Här kan man nog hitta allt möjligt ifrån, ska se. Vad har vi här? Vi har musik, ljud, radio, konst, fotografier. Där. Vi ska se på bilderna här vad det kan vara för någonting. Images, icons and flags. Vad kan det vara då? Vi ska se. Här har de en hel del. De har image servers, de har space images, NASA images, Earth images and maps. Och här finns det ganska mycket att plocka bland. Så här är det bara att klicka sig vidare.